är det som är det bästa med att gympa? Bakåt. Gympa bakåt? Ja. Vad gör man då? Man kör typ bland annat mycket salto och sånt. Det är roligt. Är inte det läskigt att göra det bakåt? Okej. Okay. Vilket tycker du är bäst då? Bakåt. Bakåt också? Ja. Ja, ja. Är det ingen som gillar framåt? Ja. Du gör det, ja. Ja. Är det bäst på tumbling eller på trampett? Trampett. Är tumbling roligare? Ja. Fast ni saknar plintarna. Var det roligare att hoppa plint? Va? Nej. Äh, inte? Men fristående då, är inte det kul? Sådär. Ja, men om man får köra något... Ja. Om man får köra ihop med tjejerna så det är lite mix då? Nej, det är inte kul. Inte ens det? Nej, det är ska ni vara med och tävla nästa månad? Ja. Nej, ska vi? Med grenkupporna då, va? Ja, jag tror det. Vi ska köra också mix. Och... ska ni köra mix också på grenkupporna? Ja. Tror ni att ni får någon medalj då? Ja. Har ni fått det tidigare också? Ja. Ja. Vi har aldrig kommit hem från en tävling utan en enda medalj. Alltid blir det medalj tycker jag. Vi har aldrig kommit tre, vi har bara kommit två och ett. Vi har kommit fyra.